vi har en unik position som industriorganisation som representerar 4000 företag. Vi är icke-vinstdrivande, vi är en superbra plattform som kan koppla ihop alla de här delarna i den svenska Smart Cities-kontexten och paketera dem mot Indien i det här fallet, men även andra marknader som skulle kunna vara intressanta.